Ja, något du vill eller? Vad fan håller du på med? Ja, vad fan ser du ut som när jag klipper gräset för helvete? Du vet väl att det där är till för naglarna, va? Alltså det säger du. Det är ju helt otroligt. Ja, ja. Vad fan ska jag göra då?